Ya dur rullar vi. Jag har ju massa olika bälten för att få lite eftergarna. Jag har ju som ni ser lite olika bälten, midjan och benen. Vad kan man dra för slutsats av det? Jag gillar bondage. Ja, ja. Staten betalar min assistent för att spänna på mig. Jag menar, det är inte...